Det är bra skjuter till det ena, mycket stark. Hur mycket stryk tog du i slutspelet? Ja, det allt jag glömt, det var värt allting, så att det var jag glömt bort. Hur mycket i skador kostade SM-guldet? Mycket. Väldigt mycket. Richards ljumskar hade inte klarat en sjunde match. Justin Morrisons ljumskar var också trasig. Mattias Timanders axelskador är fortfarande inte helt lika illa var det för Andreas Salomonsson. Per-Åke Skröder var handskadad. Robert Däm hade så ont i högerfoten att han knappt kunde gå. Och Niklas Sundström var rejält redan skadad. På vilket bästa sätt förebygger man skador när det är så pass lång serie som det är? Precis det håller på med just idag. Det här med att ha en kontinuerlig och regelbunden fys att upprätthålla den tror jag är enormt viktigt. Både på konditionsbiten och styrkebiten. Har man en bra fysik så klarar man skador bättre. Det har vi sett också. Mellan 7-10% av spelarna har man på skadelistan. Sett ungefär likadant oavsett vilket lag du än tittar på. Det är bara tre lag som lyckats försvara SM-guldet. För Modo Hockey handlar det alltså om en ny erfarenhet. Att som regerande svenska mästare vara laget alla vill slå. Ja, 5 mot 0 då. Marta här börjar. Ta en till Perra, ta en till. Mjuka, han leder nu då. Ja, bra. Det var ett tag sedan vi var jagade här uppe i Övik, så att det känns bara bra. Guld har vi vunnit och det är ingen som kan ta oss ifrån det, utan vi kan bara vinna ett nytt, så att det känns jäkligt kul. Det är väl en av för- eller nackdelarna kanske att vara mästare, men vi ska ju kunna hantera det också. Vad jobbar här? Ta rygg, Werner. Ta rygg där nu. Det är bra för oss. Hur ska du motivera gamlingarna i laget för att tända till i år igen? Ja, det är en intressant fråga. Jag har själv grubblat på den tidigt, men de svarar han ganska snabbt. Jag tycker de har varit mer motiverade än någonsin här i sommar. Och jag vill påstå att alla de här 70-talisterna har tränat hårdare än vad de har gjort tidigare. Och redan där tycker jag de visar att de är inte nöjda på något sätt, utan de vill gärna uppleva det här igen. Modo har spelat 9 träningsmatcher inför säsongstarten. 4 segrar, 4 förluster och en oavgjord. Tuffaste matchen kom mot värsta konkurrenten, Timrå. Ett klassiskt hatmöte. Nej, jag ser väl inte som fansen och kanske pressen försöker bygga upp, utan det är ett bra motstånd för oss på nära håll i vår uppbyggnad i Nyköpingsstaden. Hej, jag vill ta upp några korta saker för att med på det. För det första så är det bra med folk, det var klart, så det blir lite tryck på läktaren. Då gäller det att jag är redo, för då möjligt att det går riktigt fort här, och då ska vi vidare över upp, så att vi ska vara med från start här. Modos mål gjordes av 16-årige Viktor Hedman, hans första mål i A-lagsdressen. Självklart är det roligt att bli att göra sitt första mål, bli utsatt i matchen 4, men vi förlorade matchen och det, ja, vad ska man säga, då har det här inte så stor betydelse. Men det är klart det är roligt att göra sitt första mål. Hur förberedd är du för en elitseriesäsong? Jag är så väl förberedd man kan vara, tror jag. 11 spelare har försvunnit ur fjolårets guldtrupp. I seriepremiären hemma mot Djurgården finns det 7 nyförvärv på isen. Viktor Hedman, Jari Tolsa, Tobias Forsberg, Magnus Wernblom, Fredrik Varg, Per Holberg och Marcus Jonasén.
Vi har fått tillbaka tre hemvändare med jättestort moderhjärta i Magnus Wernbloom som har spelat mest matcher här. Pelle Holmberg, landslagsspelare och given där, liksom Fredrik Varg då. Det är spetskompetens på tre spelare som naturligtvis höjer våran kvalitet. De här yngre killarna, Viktor Hedman, Tobias Forsberg, rätt attityd, vill bli riktigt bra fast det tar tid, är de medvetna om, men jobbar stenhårt. Liksom då Marcus Jonasén här som också har tagit chansen, fått ett kontrakt med oss nu. Och sen fick vi då in Jari Tolsa som är en ganska rutinerad spelare trots sin ringa ålder. Men det känns som att vi har lite starkare trupp än vi hade i fjol bland annat. Sen ska vi försöka utveckla spelet lite grann och så powerplay naturligtvis eftersom vi var sämst i serien förra året. Så att vi har ju lite sparkapital där. Det är väl lite därför som Wernbloom har varit högintressant för oss. Bara där 25 mål i powerplay. Han gjorde väl 20 av sina 25 mål i powerplay. Gör han vad han ska då kommer vi ligga topp. Så det är inget problem. Jag skulle försöka göra det. Jag är bra på att försöka brunka in några stycken och få göra lite mål och så vidare. Och ställa till lite för motståndarna. Hur skulle du vilja beskriva känslan i truppen just nu? Ja, men ett ord förväntansfull. Vi väntar på att det ska börja. Och så är det alltid de sista dagarna innan serien startar. Det är som inför en teaterpremiär eller vad sjutton som helst. Det spritter i kroppen. Alla bara väntar på att det ska börja. Ja, rätt många spår och trådar att dra i den. Vi börjar med truppen då. Tycker du att, precis som Per Svartvard sa, att den ser starkare ut i år? Ja, det tycker jag. Jag tycker definitivt att de som de har fyllt på med ser starkare ut än de har tappat. Jag gillar ju också att man får in Wernbloom som just är duktig. Han är specialist. Han staplar omkring där i mittzon och ska knappt ha pucken i egen zon och mittzon. Men han är väldigt duktig i de här metna runt mål. Varje är en landslagsspelare. Holmberg är en landslagsspelare. Så det är klart att de har en starkare trupp. Man pratar mycket om att man har en kärna av urmodoiter. Hur viktigt är sånt idag i ishockeyn? Nej, det är givetvis viktigt. De har ju sina bästa spelare, är ju lokala och det betyder mycket för dem. Mm. Om man skador pratas det en hel del om. Det är någonting som är väldigt påtagligt i trupperna. Hur förebygger ni det under en lång försäsong? Ja, det är ju en alldeles för lång försäsong. Det där skulle de göra någonting åt. Vi har spelat 12 matcher. Nu har jag lyckats komma undan tre av dem. Ja, precis. Ja. Hur gör man det? Nej, det kan jag inte säga i tv. Nej, men jag tycker att det är svårt. Man kan inte förbereda sig för skador. Det händer om så händer om. Det är svårt, men man håller sig så vältränad som möjligt och så ser man nu hur det håller. Men att försäsongen är lång, upplever du att den är längre nu för tiden än vad den var tidigare? Ja, jag är ju van. Jag spelade 10 år i NHL, då var det 3 veckor. Här är det väl 8 veckor, så att det är en jätteskillnad. Så att, jag tycker att de skulle korta ner den och kanske börja serien lite tidigare istället och sprida ut matchen. Skador är, precis som Micke, de här kraftiga skadorna som man får, hjärnskakningar, brott, knän, det kan man inte förbereda sig på. Men däremot tror jag på de här dagliga goda vanorna, liksom att man jobbar med fotled, knän, höft, axlar, att man värmer upp, att man tränar, att man gör de här sakerna bra, inte bara en vecka eller en månad, att man gör dem år efter år efter år efter år. Det tror jag liksom är en grund till att man kan få ner skadorna, för det är jobbigt som tränare att man får 3-4 med ljumskar eller något sånt som jag tyckte som tränare, skitskador liksom. Och det tror jag har mycket med den kultur som finns att förbereda sig i laget. Att man inte slarvar med någonting. Det tror jag är viktigt. Ni spelade 12 försäsongsmatcher, säger du. En av dem var mot Modo. Du var inte med då och Modo vann med 1-0. Men alla, alltså de bästa spelarna i Modo har ju inte spelat alla försäsongsmatcher heller. Det verkar som att man fortfarande har problem med skador. Mm. Ja, jag har ingen aning faktiskt, men det är möjligt. Nej, men det tog hårt förra året. Det tar alltid hårt att vinna ett SM-guld som de pratade om i inslaget. Och de fick betala pris på Tim Anders Axel eller Sundström som också har någon typ av skada. Men jag tycker det känns ändå som att lite konstigt ändå med tanke på att det är 4-5 månader sedan de vann. Att de borde vara fräscha. Men det kostar att vinna. Det kostar att ligga på topp. Nu har du inte sett dem spela så, men har man möjlighet att försvara? Det tror jag absolut. Jag tror i och för sig att Tim Anders Svartvadet, flera av de här killarna, de här hemvändarna, Sundström, ville vinna. Jag tror inte att Modo står som segrare i slutet, men de har definitivt chansen. Jag tror att det var viktigt för dem att värva Varg och Wernbloom som inte har något SM-guld. Det kanske kan väcka de andra på något sätt, men de har en fantastiskt bra trupp, helt klart. Hur var de att möta förra året? Hur var de? De var ju inte mina favoriter att vinna förra året heller, men de har ju en stark trupp och nu kör de ju i princip på 3-5 i slutspelet. Det är det som överraskar mig mest, att de lyckades vinna på det sättet. Slet oerhört hårt på sina nyckelspelare. Men som sagt, deras nyckelspelare Niklas Sundström och Svartvadet är väldigt, väldigt bra. Mm.